Ja, men det var ju nervöst innan. Men du mutade mig med semla så då blev det bra. Precis, det här är en gäst i TV-fabriken som man nämligen kan muta med semlor, för du är galen i semlor. I love them. Ja, så det pratar vi en hel del om och jag, ja, inte mig emot kan man säga. Vi har pratat om ditt liv i TV, Jakob, det är många år. Ja. Och du har gjort otroligt mycket, mycket naturligtvis friidrott och vintersporter och skidor. Men en annan figur också har ju du verkligen förknippats med. Jo, men det var en som fick vara med också en del i snacket och nu har han nästlat in här som han alltid gör. Här är han. Boom! Ah! Oj! Och honom blir du liksom inte av med, va? Nej. Nej. Veckans gäst i TV-fabriken, missa inte det här. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast. Åter till studion!